Har du psykiska besvär eller kanske fysiska besvär? Oavsett vad så kan Jesus hjälpa dig. I många olika fall så är det demoner som ligger bakom. Demoner får vi oss när vi till exempel spelar våldsamma spel. När vi är arga på folk utan någon som helst anledning. När man gör det orätta, det vill säga om man kollar på porrfilm och så vidare. Då fylls man av demoner. Och det finns olika slags demoner. Vissa demoner kan göra så att man känner rädsla. Vissa demoner kan göra så att man får tics. Att man måste hålla på och blinka hela tiden till exempel. Så att det finns olika slags demoner. Men Jesus är svaret på allt. Jag ska läsa här att Jesus kastar ut väldigt mycket olika demoner från folk. Först då kan jag berätta då att det var en kvinnas dotter som var besatt av demoner. Det kan vi läsa i Matteus 15:22-28. På grund av att kvinnan hade stor tro, för tro är väldigt viktigt när det gäller det här. Tror man på någonting så får man det. Och på grund av att den här kvinnan hade stor tro så botade Jesus hennes dotter på direkten. Så att är det så att Jesus inte kommer bota någon om man har för svag tro? Det beror på, skulle jag säga, att jag tror att så ligger det till. För att det är vissa saker kommer han bota ändå om man väljer att göra det. Det vill säga även om tron är för svag. Som en slags gåva kan man säga. Men ibland så krävs tro. Då måste man ha tro. Och annars blir man inte läkt. Annars blir man inte bra. När vi får heliga anden som gåva, som man får om man lider Jesus, då får man Guds kraft i sig. Eftersom att heliga anden är inte en ande av rädsla utan av självsäkerhet och styrka. Då blir man det. Och när man finner Jesus så får man också en inre frid. Så eventuella depressioner och så tar Jesus bort. När man följer Jesus så är man inte längre deprimerad. Eftersom man har funnit Jesus så har man depression. Så har man inte funnit Jesus. Och skulle det vara att man har vissa problem som till exempel tics eller vad som helst. Så är det demoner. Men Jesus kan hjälpa oss när det gäller alla slags sjukdomar och besvär. I Matteus 9:27-30 så står det då att Jesus botar två blinda. Där står det. Då Jesus gick därifrån följde två blinda efter honom och ropade: "Förbarma dig över oss, Davids son." Och när han kom hem gick de fram till honom. Jesus frågade dem: "Tror ni att jag kan göra detta?" De svarade: "Ja, Herre." Då rörde han vid deras ögon och sade: "Som ni tror ska det ske med er." Och deras ögon öppnades. Hade de här inte trott så hade deras ögon inte öppnats. För att de trodde och då blev det så. Så om du har några besvär där ute och vad det än är. Om du bara tror så kan Jesus hjälpa dig. Och Jesus botar stum och besatt av onda andar i Matteus 9:32-33. Medan de var på väg ut, se, då förde man till honom en man som var stum och besatt. Och när han hade drivit ut den onda anden talade den stumme. Och folket häpnade och sade: "Aldrig har man sett något sådant i Israel." Märker ni det hur Satan har inflaterat den här världen? Han har skapat ateismen. Och på Jesus tid, om någon som här då inte talade, då förstod man att det berodde på onda andar. I många fall så gjorde det säkert det i alla fall. Om det inte var någon fysisk skada eller någonting. Men i dessa dagar, om man nämner onda andar, så tror folk att man är knäpp. Ni märker hur mycket Satan har inflaterat den här världen. Och sen läser jag i Matteus 12:22. Sedan förde man till Jesus en besatt som var blind och stum. Och han botade honom så att den stumme talade och såg. Här var det en som inte kunde prata. Och här var det då en som inte kunde se samtidigt. Och Jesus gjorde han frisk.
I Matteus 12:28 säger Jesus: men om det är med Guds ande jag driver ut de onda andarna, då har Guds rike kommit till er. Helige anden kan driva ut alla onda andar. Inget är omöjligt för honom. I Matteus 8:16 så står det: när det blev kväll förde man till honom många besatta, och han drev ut de onda andarna med ett ord och botade alla sjuka. Här stod det alltså att Jesus botade alla sjuka. Inte bara några, utan alla. Oavsett sjukdom. I Markus 1:39 så står det: och han, det vill säga Jesus, kom och predikade i deras synagogor i hela Galileen och drev ut de onda andarna. Sen var det i Markus 5:1-20 så står det då om en galen man som slog sig själv med stenar som folket fick binda. Han kunde ta sig loss bojorna, så att det visade sig att han även fick styrka ifrån demonerna. Men han blev fri från sina demoner och blev helt normal. Sen är det så att Jesus uppväcker Jairus dotter och botar en sjuk kvinna i Markus 5:21-43. Och det är så här att vi onda andar finns överallt. Så att Efesierbrevet 6:12 vittnar om detta. Det står så här: ty vi strider inte mot kött och blod, utan mot furstar och väldigheter och världshärskare här i mörkret, mot ondskans andemakter i himlarna. Så att det är mycket som pågår här runt omkring som vi inte kan se med ögonen. I Markus 16:16-18 så säger Jesus: den som tror och blir döpt ska bli frälst, men den som inte tror ska bli fördömd. Tecken ska följa dem som tror detta. I mitt namn ska de driva ut onda andar. De ska tala med nya tungor. De ska ta ormar i händerna. Och om de dricker något dödligt gift ska de inte skada dem. De ska lägga händerna på sjuka och de ska bli friska. Så att som sagt, Jesus sa: den som tror och blir döpt ska bli frälst. Så vi måste tro, så vi måste också döpa oss. Och om man gör detta så kommer dessa tecken följa. Och bland annat då att vi kan driva ut onda andar. Vi kan lägga händerna på sjuka och det ska bli friska. Så att be Jesus att du kan driva ut onda andar, och be Jesus att vi kan hela folk. Be om detta varje dag. Inget är omöjligt med Jesus. Och är det så att du har några problem, oavsett vad, fysiska eller psykiska, oavsett vad, så kan Jesus hjälpa dig. Men du måste tro. Gud välsigne dig.